Idag välkomnar jag er till samtalsrummet i Fås kyrka. Våren 1994 vigdes jag till diakon. Och bibelordet som jag valde som följer mig som diakon är från Jesaja 42:3. Och då den gamla översättningen var det då. Ett brutet rör ska han inte sönderkrossa. Och en tynande veke ska han inte utsläcka. Han ska i trofasthet utbreda rätten. Vi ber. Jag tänder ett ljus och vet att den flämtande lågan kan släckas av det kalla vinddraget. Jesus, världens ljus, du har lovat i ditt ord att den tynande lågan släcker du inte. Hjälp mig att bevara min tro, även när det blåser kallt omkring mig. Fyll mitt hjärta med din ande. Amen. Var ljus. Ett litet ljus låg på sin hylla i ett förrådsrum och tittade missmodigt på alla de andra ljusen som låg bredvid. De andra ljusen var så mycket större, längre. Och ett ljus verkade ha varit med riktigt länge, för det hade långa stearinfloder längs sidorna. Jag är så litet ljus att ingen kommer ha någon användning för mig, tänkte ljuset för sig själv. Jag kommer att få ligga här, bortglömd och dammigt. Men en dag öppnades förrådsdörren och en man klev in och ställde sig framför hyllan. Han tittade noggrant på ljusen och tog sedan med sig det minsta ljuset ut. Sen började han klättra upp för en brant och smal trappa, steg för steg. Ursäkta mig, men vart är vi på väg? Säger ljuset lite ängsligt. Du ska få lysa upp vägen för människor som riskerar att åka vilse, svarade mannen med ett leende. Men jag är så litet, utropade ljuset. Det är ingen som kommer att lägga märke till min flämtande låga. Det spelar ingen roll om din låga är liten, svarade mannen. Se bara till att fortsätta brinna. Och lita på mig, så ordnar jag resten. När det kom till slutet av trappen gick mannen fram till en stor rund platta som omgavs av mängder med speglar. Han placerade ljuset i en lykta och satte denna i mitten av plattan. Det lilla stearinljuset kunde inte låta bli att flämta till av förvåning. Ljuslågan reflekterades i de många speglarna så att ljuset spreds långt ut över det djupa vattnet som omgav fyrtornet. Och genom den mörka natten kunde fartyg på långt håll se det lilla ljuset som ledde dem på rätt väg hem. Från Matteus. Ni är världens ljus. En stad uppe på ett berg kan inte döljas. Och när man tänder en lampa sätter man den inte under sädesmåttet, utan på hållaren så att den lyser för alla i huset. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna, så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himmelen. Nu kommer det att improviseras över psalm 769. Thank you.
Gud, i dina händer lägger jag mig ned. När jag går till vila är du. Dina händer bär mig genom rum och tid. Jag förblir i ljuset, i din frid. Nära vill jag leva, nära dig min Gud. I din omsorg finner själen ro. Nära vill jag leva. Nära dig, min Gud, i din kärlek kan min kärlek gro. Vi ber. Trädet. Gud, jag vill växa som trädet, djupt förankrad i jordens källsprång, samtidigt vänd mot ljus och himmel. Gud, jag vill växa som trädet med knoppar som öppnas, med blommor som doftar, ständigt förgrenad till systrar och bröder. Gud, jag vill växa som grenen i dig som är trädet. Fylld av din sav, av din kärlek och nåd, av ditt hopp som förnyar. Amen. Vi läser välsignelsen tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Guds faderns och sonens och den heliga andens namn. Amen.